Det var hemmapremiär för IFK Kalmar när de tog emot Rosengård, och Rosengård skapar den här chansen tidigt. Gick utanför ifrån Sanne Trolsgård. Gick utanför blev det också sen ifrån Caroline Seger. Där det var dominans ifrån gästerna. Och de skulle få utdelning i den 13:e minuten. Då var det Trolsgård som testade Tove Enblom från håll. Blev en retur och Anja Mittag fläkte sig fram och var sist på den bollen. 1-0 för Rosengård. Mittag som sen skadade sig och ersattes av Lisa-Marie Utland. Och norskan höll sig fram i den 32:a minuten och nickade in 2-0 på det här sättet. Inlägg då ifrån Trolsgård inblandad i de två första målen. Hon var inblandad också i förarbetet på det tredje när hon skickade in bollen som nådde Utland, som petade in 3-0 på tilläggstid i den första halvleken. Den andra halvleken bjöd på ett mål. Det kom i den 58:e minuten. Riley över till Trolsgård, som efter att ha varit med i förarbetet på de tre första målen fick sätta ett själv också. Sen var det också nära att det skulle bli ett femte mål. Och då var det Fiona Brown som hade den här chansen. En fin räddning av Tove Enblom, och det slutade 4-0 till Rosengård.